rulla 46. För vilken exponent x är? Nu ska vi titta. Oj, det här nu är att lösa. Ekvation med exponent. Okay. Då har vi 2 a först. 2 upphöjt till x multiplicera med 2. Varför 2? Aha. Jag ska bara göra så här så att det blir riktigt. Multiplicera med 2 upphöjt till 12 är lika med 2 upphöjt till 9. Om man har samma bas med vänster och höger så förenklar vi x addera med 12 är lika med 2 upphöjt till 9. Och sen på något sätt struntar vi i basen först och löser vi bara exponenten. Så drar vi båda led med 12 så att den här blir 0, så x är lika med negativ 3. Så det måste vara x är lika med negativ 3. Titta på d. 3 upphöjt till 2 upphöjt till x är lika med 3 upphöjt till negativ 14. Är det det? Okej. Okay. Då har vi 3 upphöjt till 2x är lika med 3 upphöjt till negativ 14. Så har vi 2x är lika med 14. Vi där har båda led med 2. Så har vi x är lika med 7, negativ 14. Så det måste vara negativ 7. C. Säger C nu då. 4 upphöjt till x dividerar med 4 upphöjt till 6. 4 upphöjt till x dividerar med 4 upphöjt till 6 lika med 4 upphöjt till negativ 5. Då har vi lagen säger 4, vi multiplicerar båda led. Vi skulle ta skillnaden mellan exponenterna då, 6, är lika med 4 upphöjt till negativ 5. Då tar vi x minus 6 är lika med negativ 5. Adderar vi båda led med 6. Så x måste vara 1. D. 5 upphöjt till x dividerat med 5 är lika med 5 upphöjt till 7. Där vi exponenten på den här är 1, så har vi 5 upphöjt till x subtraherar med 1. Enligt lagen så har vi 5 upphöjt till 7. Så har vi x minus 1 är lika med 7. Adderar vi båda led med 1. Så har vi den är 0. Så har vi x är lika med 8. So.